är det dags för ett riktigt sångglatt gäng. Körfolket kallar de sig och de går under ledning utav Johan Drejare. Deras hem och deras replokal och där man också kan höra dem mest sjunga, det är Gullänget kyrka. Och de månar om att få sjunga på svenska, på deras modersmål. Så nu säger vi varmt välkomna och ord och ton till Johan och körfolket. Thank you.